till min fåtölj och läste och tittade ut över torget. Och sen kom dagens uppdrag. Så jag tänkte läsa upp den för er. Det står: det finns inte bara butiker och restauranger på Frölunda torg. Det finns också ett sjukhus, en vårdcentral och flera apotek bland annat. Dagens uppdrag är på blodigt allvar livsviktigt. Du ska besöka blodcentralen och ge blod. Så himla bra! Jag läste faktiskt i morse att det är blodbrist i både Stockholm och Göteborg. Jag visste inte ens att man kunde göra det här på Frölunda torg. Så måste vi ju hitta dit också. Ska man också äta innan? Det är bra att äta innan. Det är det. Gärna dricka också. Jag känner mig som en riktig hjälte för er. Ja, lite grann faktiskt. Lite grann på en.